Yeah, you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears aren't proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. Innan jag kan. See you hesitating while you're waiting, like somebody's Ja, gonna jag give it tappade ut to hela. you. You gotta chase it, you gotta believe Det var it. inte. You gotta go get it for Men det där yourself. hjälper inte så mycket faktiskt. Är du taggad? Ja. Där är vi framme. Mosom ska gå nästa klass. Ja, det är i alla fall kallt. Vi har kommit fram. Musse ska ju gå 1:10, både avdelning A och avdelning B. Klockan är 11:06. Så vi ska börja göra i ordning nu direkt. För nu är pausen. Kommer en traktor. Vi har kanske inte ens sagt vart vi är. Men vi sa det i förra videon. Det är i Härnösand. Och nu kommer din mamma. Hon har gått. Hon har promenerat. Så vi har liksom full personal. Här har vi Hugo. Och så kommer mamma. Det är väldigt spaj. Taggad med sig. Han är lite taggad. Så kedjan, det går inte så bra. Ögonbanan. Jag vet inte när de sitter. Kelly, det gick bra. Han var snäll. Han verkar ju vara lite på hugget idag. Jag tror det. Jag tror att han är lite lätt på steg. Det tror jag med. Sen blir det kallt. Ja. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears aren't proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be
Väldigt bra. Det känns som att han har utvecklats. Ja, han kändes inte så spänd utan... Blir det en runda till? There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. Oj, vad ljust det blev. Musse, färdig? Ja. Gick det bra? Ja, det... Jättestor skillnad. Ja. Faktiskt. Jag tror han är lite trött faktiskt. Ja, det är bra. I huvudet. Ja. Så nu ska jag rida snart. Vi har börjat göra i ordning Kelly här. Spännande. Jag har varit lite nervös. Ska jag inte ljuga. För jag känner... Jag hade en liten dipp. Eller jag hade en dipp. Hästen hade ingen dipp. Och ja, så kan det vara. Men jag ska gå bana med Carros. Känns bra. Så kan kännas lite trygg. Behöver du någon hjälp? Nej. Jag ska gå på att äta. Vad sa vi i förra videon? Man skulle byta om understa klädeslagret. Ja, men... Har du med dig kläder? Ja, det här. Jag tänkte ta med min overall. Nu går vi. You like, you don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. You don't have to be ready. You don't have to be. You are like me.
Kom igen. Ja! Bra Liv! Unga bakom första. Oj. Kraschade in. Ska vi se här vad som finns. Du håller på att få en psykos tror jag. Ja. De här, det är som att dricka en hel citron. Det där är gött. Ja, men jag tycker man är sur. Den där vill jag ha. Lemonbalm. Nej men ta en... Det känns som sexpack. Ja, kolla. Men jag vill ha blåbär. Ja, men det är så. Nej, den där är blåbär. Nej, ingen blåbär. Okej, men då, sådana. Man får tappa ner det. Fräsch rap. Nu har du köpt lite käk. Alltså fy fan vad ni är äckliga! Ja. I did not know. Saftigt. Den var asgod. Så det är så här cream cheese. Säger fan. Gulf Härnösand. Kan inte säga det för fan. Då rullar vi hemåt hörni. Vad är klockan? 45. Uppfinning. 45. Ja. Ja hörni, vi hamnade på... Det syns inte, men distriktsveterinärerna. I Övik. För Rocky har ju haft en böld under ögat. Alltså Linas hund, ena hund. Har haft en böld under sitt öga. Och den sprack nu när vi åkte. Kom där. Kom, det går bra. Men det är kallt. Kom, du kan gå lite. Spring. Kom. Kom nu. Ove tycker att det är jättekallt. Men ja. Så den sprack på 2 ställen och började blöda och vara och sånt där. Så nu fick vi stanna här. Och det är fan kallt nu på riktigt alltså. Undrar hur kallt det är? Det måste vara typ... Ja, det är då 25 i alla fall. 25. Ja, så det var ju jävligt tråkigt. Han verkar ha ganska ont. Så vi får se om jag och Hugo kör hem hästarna själv. Och så lämnar vi Lina och Rocky och Ove i Övik. Så får hennes mamma komma. Men. Det är samma djur hörni. Det är en sak att ha djur och en annan sak att ha sjuka djur. Ni ska få se. Ja, han pissat i alla fall. Hur går det gubben? Ja, ni ser ju. Kan inte hoppas. Nej. Aj, kallt och vis. Har du sprungit av det nu? Det är riktigt kallt ute. Kolla. Vad har känslan? Ja, det är faktiskt jävligt kallt. Rocky. Den är svull. Så ser det ut hörni. Så nu ska vi vänta här tills veterinären kommer. Så får vi se vad de säger. Luktar dåligt. Jag kände det som en whiff med en smäss. Ni känner igen de här skåpen. 21:34. Yes. Nu är vi hemma. It's been a long ass day. Ja, det vart ju lite... Är du färdig? Ja. Dagen började ju inte så bra. Bussen startade ju inte.
Så vi visste ju liksom inte om det skulle bli tävling överhuvudtaget. Nej. Men efter många om och men så lyckades ju Hugo få igång den. I vanlig ordning. Musse kändes bra, va? Ja, Alltså han kändes bra. det går åt rätt håll. Det var lite små detaljer. De först justeras med utrustning och sånt. Ja, typ. Och Kelly hade 5 fel i sin första 1.30 för året. Men det var ett tidsfel ju för att hon busade ju, som ni kommer se. Och sen var hon 0 i avdelning B. Så då var första kvalet till 140 satt. Bra dag. Sen så när vi ska åka hem, kan vi lägga till, så ligger jag bak i sängen. Ja. Jag ligger bak i sängen med Rocky för att han hade ju en böld i ögat då. Och så känner jag att det blir blött och då är det blod. Och alla... Har bölden spruckit? Ja, på 2 ställen. Så vi fick ju typ panikringa till Öviks distriktare. Ja, så vi var hos veterinären i Övik med hästarna i bilen. Men de var så duktiga. Ja, de stod jättesnällt. De var så där snälla. en timme. Ja, så det gick ganska fort. Ja. Och tömma det där och så. Ja. Men nu, Men nu är båda extremt trötta. Lina har sovit verkligen så 3 timmar. 3 timmar. Så vi gör ett kort avslut här. Tack för att ni har kollat. Hej då. Hej då, vi syns nästa vecka.